Jag sa ju vårt hus som har fått sitt andra barn. Ja. Vad är hon? En månad. Min storebror då? Alexander, vad är han för? Är han ett och halv? Han sover inte. Nej, men... Varje kväll kommer pappa Stefan ut och går och går och går. Så kommer man ut. Grodan. Gud. Och lilla grodan.